Kan en person tjäna 35 000 euro i veckan genom att sälja utbildningspaket? Ja, så har det hetat på föreläsningar som har hållits av personer som är med i kryptovalutan OneCoin. Ingenting lovas, men det är möjligt för den som satsar och jobbar. OneCoin bygger starkt på nätverksmarknadsföringen och valutan har sagts stiga kraftigt i värde. Den här kontroversiella kryptovalutan har lockat till sig intresserade, bland annat i Österbotten. Men idag är situationen betydligt mer avvaktande. Det som tror, men hänvisar till bolagets huvudkontor i Bulgarien. Och det som tvivlar. Om någonting verkar för bra för att vara sant, är det sällan sant. Att någon som har börjat här i Österbotten att köpa OneCoin skulle ha ett värde nu av 280 miljoner euro. Det är sjukt. Frågan är varför engagerar sig människor som inte har lagt ner pengar i OneCoin? Miksi tämä kuitenkin sinua kiinnostaa, jos sinulla ei ole omaa rahaa tässä kiinni? Mua kiinnostaa tämä ihan tietoturvan näkökulmasta, tekniikan näkökulmasta ja sitten ihan yhteiskunnallisena kysymyksenä siinä, että onko tietoyhteiskunnan esimerkiksi lainsäädäntö, onko se ajan tasalla. Jos tällaista toimintaa saa harjoittaa ja poliisi ei siihen pysty puuttumaan, ei ole keinoja tutkia, ei voida mennä sinne näköjään, ei voida mennä Bulgariaan katsomaan, onko siellä oikeasti jotain niillä tietokoneilla, mihin rahat on oikeasti mennyt, niin silloinhan koko yhteiskunnallisessa järjestelmässä on joku aukko, on jotain harmaata aluetta, on ongelma. Pengar ändrar form och sedlar används allt mindre. Digitala betalningssätt uppstår och pengarna rör sig idag snabbare än 500-markssedeln någonsin gjorde. Digitaliseringen påverkar penningflöde och betalningssätten. Vid sidan av de traditionella valutorna har kryptovalutor uppstått. De backas inte upp av en centralbank till skillnad från vanliga valutor. Väldigt få finländare använder än så länge kryptovalutor. De fungerar inte som allmänna betalningsmedel. Det här gäller också marknadsledaren Bitcoin som har utvecklat teknologin bakom kryptovalutan. Dens användning är fortfarande tämligen begränsad i praktiken. Det finns över 700 kryptovalutor och över 400 av dem har ordet coin, engelskans mynt, i sig. Kanske för att imitera marknadsledande Bitcoin som faktiskt finns och kan användas. Mellan åren 2010 och 2013 hände någonting sensationellt med Bitcoin. Dens värde steg från några cent till över $1000. Det är en bedrift som lockar många att nu utnämna sig själva till den nya Bitcoin. Många vill utmana Bitcoin, påstå att just deras valuta blir den nya jätten och indirekt locka med den otroliga värdestegning som Bitcoin upplevde. Och kanske i samma veva glömma bort att det handlar om ett betalningsmedel som ska användas. OneCoin försöker rekrytera medlemmar för det bygger på nätverksmarknadsföring. Vikten av ett stort och växande nätverk betonas av företagen. Frågan är vad det säljer när deras valuta inte ännu kan användas. OneCoin ger valutan ett värde och det här värdet stiger regelbundet. Det här upplägget har kritiserats ofta. Yli 10 000 suomalaista on sijoittanut rahojaan uuteen OneCoin-virtuaalivaluuttaan. Ylen haastatteleman asiantuntijan mukaan kyse on pyramidihuijauksesta. Suomessa OneCoinia on markkinoitu hyvänä sijoituskohteena, joka voi poikia miljoonatulot. Sen finns det också den detaljen att än så länge går det inte att köpa någonting med OneCoin. Här i Lahtis finns faktiskt ett OneCoin-kontor, men personalen de tyckte att det är bäst att jag tar kontakt med OneCoin i Bulgarien. Varför Bulgarien? Jo, OneCoin är grundat i Bulgarien av Ruža Ignatova. Och enligt bolagets egna siffror har det cirka 2,5 miljoner medlemmar. Under 1% av dem kommer från Finland. Tidigare hade det hetat att cirka 20 000 finländare har gått med i OneCoin. Bolaget säljer ett utbildningspaket som för att säga det kort senare ger köparen en möjlighet att skaffa OneCoins. Paketen kan kosta mellan hundratals till tusentals euro. Än så länge kan valutan inte användas för att köpa saker eller växlas till andra valutor, även om det i våras hette att 30 till 50 000 handelsplatser skulle öppnas. Det här är Åbo. Jag ska träffa en person som tidigare år följde med OneCoin för ett studiearbete. Min handledare så hade hört om OneCoin och han tipsade om det, att jag skulle kolla upp. Det är så här allmänt bara att är
är det en legitim kryptovaluta i princip. Att ta reda på fakta. För att få veta mer talade han med aktiva inom OneCoin och besökte informationstillfällen. Föreläsaren förbjöd rundradion från att använda föreläsningen, därför visar vi den inte. Thomas Storås fick höra att det är möjligt att tjäna 35 000 euro i veckan genom att jobba med OneCoin. Inga löften gavs, men det presenterades som en möjlighet. Min åsikt är att deras fokus ligger i att rekrytera människor. Att den här produkten som de säljer så kanske är mer en bisak i det hela. Det viktigaste är att du går med. Det är viktigare att du går med. Och sen klarnar det i något skede att vad det är. Föreläsaren frågade varför folk springer i ekorrhjulet för 2 till 3 000 euro i månaden när det finns möjligheter att tjäna mer. Ganska kraftiga löften. Ja. 35 till 70 000 euro i veckan. Ja, det verkar inte som det skulle vara svårt att uppnå till det. Ja, vad tror du? Är det så här lätt att... Vad krävs det för att nå upp till det här? Sades det någonting annat än att det är lätt, att det inte kräver så hemskt mycket? Det är ju ändå en årsinkomst i veckan. Det krävs ju att man lockar till sig, att man har många personer under sig som gör de här inköpen. Han får det att verka som att vem som helst har möjlighet att nå upp till det här. Ja. Jag tror de flesta i publiken som var mer intresserade på att få det bekräftat att de kommer att tjäna pengar. Men att de inte var så intresserade att vad är det i en kryptovaluta som är värdefullt. Utan de accepterar bara att det här kommer att bli värdefullt. Det är kanske inte egentligen vad som sägs, utan det är den där stämningen som skapar den här positiva känslan. OneCoin saknar en organisation i Finland. Tidigare hade OneCoin en inofficiell landchef, Tommi Vuorinen, som gav intervjuer till media och talade om hur stora saker är i görningen. Numera lär bolaget ha förbjudit medlemmar från att uttala sig i medier, och även Tommi Vuorinen hänvisar mig till Bulgarien. And most importantly, mining the coin, transferring money. OneCoin är alltså grundat i Bulgarien av Ruja Ignatnova. Jag lär mig att det blir ingen intervju med henne i Bulgarien, men att pressavdelningen kommer att ta hand om mina frågor. Bolaget kallar sig ofta för det snabbast växande kryptovalutaföretaget i världen. Och bland annat i ett inbjudan till ett möte i Finland sägs att omsättningen är 1 miljard euro. Men det finns inga bokslut att se, så jag ber att få siffror över omsättning och vinst. Svaret är nekande. OneCoins struktur är svåröverskådligt, det säger den bulgariska journalisten Nikolaj Stojanov som har undersökt OneCoin. OneCoin in Bulgaria operates through various companies. Most of them are owned by Ruja Ignatova's mother or by shell companies in other countries. It doesn't have a specific structure. It's not like a typical multinational company where you have a parent company and then you have some kind of siblings, and it's like a tree structure. It's something quite diversified. Nikolaj Stojanov säger att OneCoin betonar öppenhet på hemsidan, men i praktiken går det inte riktigt lika bra. You have a company which is claiming to be transparent, and at the same time the company structure tells you totally the opposite, and you don't know actually who are you dealing with. If you deposit money there, in which company they go, in which country they go, and what are they used for. Nikolaj Stojanov har hittat flera fastighetsaffärer i bulgariska register som har gjorts av Ruja Ignatova eller bolag där hon är representerad. En lägenhet som kostar cirka 4 miljoner euro har köpts samt 2 kontorsfastigheter. Även stora markområden i Bulgarien har införskaffats. So when you sum it up, you receive the figure of about 20 million euro for the whole purchases that we know of. En som har länge kritiserat OneCoin är författaren och datasäkerhetsexperten Petteri Järvinen.
Han anser att deras tekniska lösning med ett centraliserat system inte är trovärdigt och han ifrågasätter sig om det överhuvudtaget handlar om en kryptovaluutta. OneCoinia markkinoidaan kryptovaluuttana ja kuitenkin jo se lähtökohta, josta OneCoin lähtee, että yksi yhtiö tekee rahaa omilla tietokoneillaan ja sitten ottaa oikeaa rahaa sen vastineeksi, näyttää saldon vaan web-sivulla ja tätä myydään kryptovaluuttana, joka mun mielestä on faktisesti väärin. Se on suorastaan asiakkaiden pettämistä ja sen takia on yrittänyt herättää siitä ihmisten tietoisuutta. Siellä on valtavia lupauksia, mutta se tekninen pohja ja ne faktat, joita siitä on, niin ne vaan ei yksinkertaisesti toimi. Mitä tiedät tästä teknisestä pohjasta? OneCoinin tekniikastahan kukaan ei tiedä mitään. Että yhtiön sivulta ei löydy yhtään teknistä paperia, ei löydy teknisen johtajan nimeä, ei löydy mitään kuvausta konesaleista. Eli et usko, että tästä OneCoinista tulee uusi vallankumouksellinen kryptovaluutta, joka saa markkinajohtaja-aseman? Niiden tietojen perusteella, mitä OneCoin on itse antanut, niin en näe mitenkään, että se voisi käytännössä toimia. Siinä on ihan nämä tekniset esteet ja sitten siinä on tietoturvaesteet ja sitten siinä on vielä esteenä ihan talouden peruslait. Se, että rahamäärä kasvaa ja arvo nousee koko ajan, rahaa välillä splitataan, tokenien määrä kaksinkertaistuu ja se ei vaikuta arvoon kuitenkaan mihinkään. I ett marknadsföringsmaterial som Spotlight har kommit över visades att bolaget uppskattar att värdet på OneCoin kommer att vara mellan 50 till 100 euro år 2018. Lupaus, odotus siitä, että arvo kasvaa tulevaisuudessa, sehän estää rahan käytön. Eihän kukaan halua käyttää rahaa, jonka arvo nousee koko ajan. Silloinhan ainoa järkevä strategia on haalia itselle mahdollisimman paljon kolikoita ja olla käyttämättä niitä mihinkään. Aikamoinen paradoksi. Täydellinen paradoksi. Ja aivan perustason kysymyksiä, joihin kukaan ei osaa vastata. När jag frågar människor varför de har investerat i OneCoin svarar de att det ligger i tiden, men få har talat om skolningspaketen eller behovet av att använda en kryptovaluta. Så sannolikt har det lockats med av den förväntade tillväxten. Samtal med OneCoin-ägare tenderar sluta med anklagelser om att journalister svartmålar OneCoin. Men det är inte endast journalister som har ställt sig undrande till vad bolaget håller på med. I Finland utredde centralkriminalpolisen OneCoin men konstaterade att det inte fanns skäl att inleda en förundersökning innan det finns mer information om hur löften kommer att infrias. Men centralkriminalpolisen varnade för att tro på löften om enorma värdeökningar. Kryptovalutor är ett nytt fenomen och en drivkraft är i vissa fall att skapa alternativ till banker och de traditionella valutorna. Det finns alltså en ideologisk sida. Många vill skapa någonting som är oberoende av centralbankerna. Ofta får jag höra hur dåligt det går för officiella valutorna som euro och det här påstås gynna kryptovalutorna. Samtidigt har nu de traditionella bankerna också gått in för att tillämpa blockkedjeteknologin, så teknologin som ledde till kryptovalutan sprids nu. Men vissa grundelement finns kvar. För att en valuta ska bli trovärdig krävs ett förtroende för den och aktörerna bakom den. I sig finns det ett behov för nya betalningssätt och sätt att föra över pengar, säger Matti Rossi på Aalto-universitetet. Kyllä niin ajatus on se, että voidaan nopeuttaa liiketoimintaa, erityisesti ulkomaan valuuttoja tai siirtoa eri maiden välillä, niin se helpottaa. Ja semmoisissa paikoissa, missä se toimiva pankkijärjestelmä on erittäin hyviä. Idag har bankerna hand om en stor del av betalningstrafiken. Den kan nu vara hotad och därför har till exempel europeiska banker gått in för att aktivt utveckla nya teknologier och blockkedjeteknologin. Kyllähän se kertoo jossain määrin pelosta, että he ajattelee, että nyt voi tulla joku uusi peluri, joka tarjoaa ihan uudenlaisia tapoja tehdä asioita. Ja se vie heiltä esimerkiksi todella hyviä bisneksiä, niin kuin maksubisneksiä. Men medan teknologin förnyas så finns det ändå vissa grunder som inte kommer att förändras. Folk vill kunna lita på de som ger ut en valuta. Mistä tämmöinen valuutan uskottavuus tulee? Kyllä se tulee kuitenkin siitä, että mitä siellä takana on. Mikä on se luottamustoimija siellä takana. Eli se voi olla keskuspankki tai jos oikein kovasti uskotaan, niin se voi olla vaikka joukko koodareita, voi olla joku säätiö, joka toimii. Ja sitten se, että se nähdään, että sillä voidaan ostaa asioita ja se toimii pitkäaikaisesti. Kaikki nämä valuutat, jotka tulee, niin ne puhuu siitä, että meistä tulee se uusi bitcoin. Miten se tiedetään?
siten, että mitä ruvetaan käyttämään enemmän. Ja todennäköisesti on vaikea nähdä, että näissä nykyään olevista joku tulisi niin suureksi. Että edelleen uskoisin, niin tylsää kuin se onkin, että se on jonkun perinteisen toimijan, perinteisten pankkien tai keskuspankkien takaama järjestelmä tai raha, joka on se uusi digivaluutta sitten. Professor Matti Rossi betonar alltså att valutan ska kunna användas och att det ska finnas trovärdiga bakgrundsaktörer bakom den. I Finland har närmare 20 000 människor trott på OneCoin, en valuta som inte ännu kan användas och en valuta som utvecklas av ett bolag registrerat i Dubai med huvudkontoret i Bulgarien. Det som bolaget säljer är utbildningspaket. Ett område där det rekryterades aktivt tidigare var svenskspråkiga Österbotten. Det hette tidigare i år att det skulle finnas 30 till 50 000 handelsplatser där man kan använda OneCoin. Ungefär i april-maj skulle man komma ut. Det hände aldrig. Jag har nu korresponderat med OneCoin i Bulgarien för att få en förklaring till varför det inte hände. Svaret är bara att programmet är under utveckling och att det inte finns några officiella handelsplatser ännu. Men inga direkta förklaringar till varför det går som det går. De som har satsat i OneCoin vill inte ge intervjuer. Det går ett rykte att bolaget kan frysa konton för folk som uttalar sig i media. I Vasa träffar jag Olof Bäck som också har fått erbjudande om att gå med. Det är ett bra sätt att göra pengar på. Ja, men du valde att tacka nej. Ja, jag vill absolut inte vara med i det där. Varför tycker du det lät så konstigt? Det finns ingen reell möjlighet att göra pengar på det. Alltså vissa, de som är i Bulgarien och de här som har börjat med det, så de blir ju rika, stenrika. Men att vanliga finländare så kommer ju att förlora sina pengar där. Han ser att problemet ligger i det budskap som skickas ut bland OneCoinare. Valutan kommer att stiga i värde och den kommer att bli väldigt använd. Men varför ska någon använda en valuta som hela tiden ökar i värde? Det är ungefär som att Usain Bolt skulle säga att jag tänker bli världsmästare både på 100 meter och som sumobrottare. Det går inte. Lika lite går det att få en stor värdestegring på en valuta samtidigt som det ska bli en betalvaluta. Det går inte att kombinera. Men det ska vara roligt om det lyckas. Men att sannolikheten är nära noll. Du kände dig aldrig frestad att gå med? Aldrig. Varför inte? Det finns ett talesätt, det är väl inte bara inom investering, men ett talesätt att om någonting känns för bra för att vara sant, då är det ofta det. Alltså inte sant. Så det är bara så att man ska alltid bli på sin vakt när någonting verkar, det här är för bra. Att om 2 år kanske jag har 500 000. Går det dåligt har jag bara 250 000. Det är klart att folk lockas av det här. Alltså det är som att hänga en morot framför en åsna och åsnan går. Det är för lätt att lura folk. I princip får alla göra som de vill med sina pengar. Men Olof Bäck tror att det är fler än den investerande individen som drabbas. Han fruktar att placeringar i OneCoin skapar en stor osäkerhet och att det är fler än den som har satsat som drabbas. Jag misstänker att oftast är det mannen som går med i sånt här. Men då kan det bli ganska som att det blir stridigheter inom förhållande. Att mannen satsar 5-10 000 och frun då, eller fästmön, så vill satsa på familjen. Att den här kan åsamka stridigheter inom familjen. Och därför tycker jag att myndigheterna borde förbjuda det i Finland. Ja, de verkar ju inte ha någon slags medel att komma åt den här. Ja, men jag tycker det är också underligt. Om man tänker att man betalar 25 000, till och med 25 000 euro för ett skolningspaket. För att få som gratis optioner till en valuta. Så i princip så köper man valuta,
Men de får inte sälja den direkt, utan de säljer skolningspaket för 25 000 euro. Hur troligt är det att man köper skolningspaket för 25 000 euro? Olof Bäck ansåg alltså att man någon borde ha satt stopp för OneCoin. Men det finns få medel. Och OneCoin säljer inte en valuta enligt sig själva. Den säljer ett utbildningspaket som ger en möjlighet att få en valuta på köpet. Under föreläsningen som Thomas Storås följde med sades det klart varför OneCoin säljer utbildningar. För då behövs inga tillstånd av Finansinspektionen eller någon form av kompetens inom placeringsrådgivning. Men är det så att liksom de är inte intresserade av att är den här utbildningen bara ett svepskäl så att säga? Eller är folk på riktigt där för att få lära sig någonting om ekonomi? Jag tror inte de flesta som har köpt de här paketen så tvivlar jag att överhuvudtaget ens har läst igenom det här materialet. Att de köper det här materialet endast för att få tillgång till det här OneCoins. Jo, så man och OneCoin använder sen utbildningen som ett sätt att inte behöva rapportera till Finansinspektionen över vad de håller på med och vad de... Exakt. Det är ett bra sätt att undgå det här. Det kan finnas en slags gemensam uppfattning om vad en bil eller en fastighet ska kosta, men det är betydligt mer problematiskt att bedöma värdet på en utbildning. Juridiskt är det ingen lätt fråga. Så länge som det inte finns någonting som kan förankras till det här löften och investeringar, sen är det bara att vänta. När det kommer pdf eller sådant värdet på information som kan möjligen utnyttjas. Sen är det jättesvårt att påstå eller överväga, bedöma att är det riktigt värd för någonting. Får jag resultatet av 10 000 investering eller inte? Finansinspektionen övervakar inte kryptovalutor och än så länge finns det ingen lagstiftning för att övervaka området. Det här gör konsumentskyddet dåligt. På Finansministeriet ser lagstiftningsrådet Armi Taipale att virtuaalvalutor är ett område som kan vara problematiskt för den enskilda konsumenten. Tässä erityisesti ajatellen nyt sitä sijoittajan näkökulmaa, niin ei ole mitään takeita siitä, että saa varoja takaisin. Ja silloin meillä yleensä sijoitustuotteisiin mielletään, että niihin liittyy asiakasvarojen suojaaminen ja se, että sitä toiminnan harjoittaja on jollain tavalla säännelty, sillä on jonkinlaiset pääomavaatimukset ja on joku viranomainen, joka sen toimintaa valvoo. Mutta nyt vielä tällä hetkellä esimerkiksi Suomessa näin ei ole. Tällä hetkellä näitä virtuaalivaluuttoja on useita satoja, niin miten ihminen voi tietää, mitkä niistä on uskottavia? Sitä ei voi mitenkään luvata tai tietää. Se on yksittäiselle käyttäjälle tai sijoittajalle aina riski. Onko jotain erityisiä merkkejä, että milloin hälytyskellojen pitäisi ikään kuin soida? Virtuaalivaluuttojen osalta niin kauan kun ne ei ole yleisesti hyväksyttyjä euroihin tai dollareihin verrattavia, niin pitäisi hälytyskellot olla aina päällä. Ja tietenkin se, että jos luvataan korkeita tuottoprosentteja sijoitustoiminnasta, niin silloin pitää aina suhtautua skeptisesti. Tai tietenkin sitten yksittäisen henkilön kannalta voi olla ongelmallista, jos näihin liittyy pyramidihuijausten kaltaisia piirteitä ja joku lähiomainen tai ystävä suosittelee valuuttaan sijoittamista, jolloin se tulee se suositus taholta, johon luottaa, joka voi hyvinkin olla siinä käsityksessä, että on luotettava väline ja silloin sitten ei välttämättä ole niin tarkkana. Medan han har talat och skrivit om riskerna med OneCoin har författaren Petteri Järvinen fått mycket kritik från de som har satsat, men han har också hört andra historier. Erityisesti heidän läheisensä, sellaiset, jotka katsoo vierestä ja on ollut huolissaan, että mun veli tai mun puoliso laittaa kymmeniä tuhansia euroja, eikä näe, että tässä olisi mitään huijausta. Se usko rikastumiseen, usko siihen, että jonain päivänä meidän perheen rahat monikymmenkertaistuu tämän hienon systeemin johdosta, se on käsittämättömän vahva. Ihminen uskoo niin helposti sen, minkä haluaisi olevan totta. Kun nyt kävin tuossa Tampereen tilaisuudessakin, niin siellähän saarnataan ihan niin kuin uskonnollisessa herätyskokouksessa, että ostakaa, levittäkää sanaa, rikastukaa. Minä olen tehnyt tällä 35 000 euroa viikossa, te voitte tehdä saman.
Ja vieläpä niin, että jos joku alkaa kysellä lisätietoja, niin ohjatkaa hänet muualle, että menköön sijoittaa jonnekin muualle. Vain se 5%, joka helposti tarttuu tällaisiin uusiin juttuihin, se on se meidän kohderyhmä. Jos henkilö ei kuulu siihen, älkää tuhlatko aikaa, niin menkää seuraavaan. Eli ei tässä ole minkäänlaista rationaalista harkintaa. Tätä myydään ja tähän laitetaan rahat puhtaalla tunteella. Miksi tämä kuitenkin sinua kiinnostaa, jos sinulla ei ole omaa rahaa tässä kiinni? Mua kiinnostaa tämä ihan tietoturvan näkökulmasta, tekniikan näkökulmasta ja sitten ihan yhteiskunnallisena kysymyksenä siinä, että onko tietoyhteiskunnan esimerkiksi lainsäädäntö, onko se ajan tasalla. Jos tällaista toimintaa saa harjoittaa ja poliisi ei siihen pysty puuttumaan, ei ole keinoja tutkia, ei voida mennä sinne näköjään, ei voida mennä Bulgariaan katsomaan, onko siellä oikeasti jotain niillä tietokoneilla, mihin rahat on oikeasti mennyt, niin silloinhan koko yhteiskunnallisessa järjestelmässä on joku aukko, on jotain harmaata aluetta, on ongelma. Ja sen takia on seurannut. I Miami arbetar en finländsk forskare som är intresserad av bedrägerier. Hans avhandling handlade om Wincapita. Nu har han följt med OneCoin vid sidan av jobbet. On vaikea nähdä, miksi ihmiset suurella joukolla siirtyisivät tällaisen uuden virtuaalivaluutan käyttäjiksi. Sinun mielestä tässä on sijoittajan kannalta vähän huolestuttavia piirteitä? Kyllä, hyvin huolestuttavia piirteitä, ja toinen erittäin huolestuttava piirre on se, että tätä järjestelmää ei käytännössä mikään ulkopuolinen taho pysty kunnolla valvomaan. Sen lisäksi tiedot näistä toteutuneista tuotoista vaikuttavat hyvin epäilyttäviltä. Mikään sijoituskohde ei voi vuosikaupalla tuottaa 100% tuottoja ilman minkäänlaista vaihtelua. En usko, että tämä tuottokäyrä voi mitenkään jatkua sellaisenaan tulevaisuudessa. Ja sen lisäksi koko OneCoinin bisnesidea vaikuttaa näin rahoituksen tutkijan näkökulmasta aika järjettömältä. Virtuaalivaluutta on maksuväline, se ei ole sinänsä mikään uutta arvoa luova sijoitustuote. I min kommunikation med OneCoin har bolaget hela tiden hållit fram att det agerar enligt lagen, och OneCoin skrev redan i sitt första mejl att det inte är ett pyramidspel. Det hade ju för sig kanske varit konstigt med ett annat svar. OneCoin on kuitenkin sanonut, että tämä kyse on laillisesta verkostomarkkinoinnista, että kaikki on laillista. Voiko tähän luottaa? Tällä hetkellä olemme nyt sitten OneCoinin omien ilmoitusten varassa, mutta itse pitäisin kyllä toimintaa hyvin epäilyttävänä. Mitä tässä epäilyttää eniten? No ihan jos katsotaan näitä tuottokäyriä, vaikuttaa siltä, että ei tämmöiset tuotot voi mitenkään jatkua millään tavalla tulevaisuudessa. Ja sitten tämä koko systeemin toimintaperiaate tällä hetkellä, arvonnousun täytyy perustua nykyisiltä ja uusilta jäseniltä tuleviin rahavirtoihin niin kauan kuin kolikoita ei voi vaihtaa ulkopuolella. Tällöin puhutaan pyramidipelin kaltaisesta toiminnasta. Ja lisäksi OneCoinista on hyvin vähän julkista tietoa saatavilla. Avslutningsvis ställer jag OneCoin frågan om bolaget ska ses som en högriskinvestering med osäker utgång. Bolaget förnekar att valutan överhuvudtaget ska ses som en investering. Om inte huvudkontoret i Bulgarien ser OneCoin som en investering blir det ett frågetecken varför någon annan skulle göra det. Den 1 oktober avgick grundaren Ruža Ignatova från vd-posten.